Har det gått, Janne? Ja. Det är jobbigt. Jag gör allt då. Vecklanda! Där du jävlar du. Jag har hemma mycket du. Det är noll. Det är så lätt. Pappa var min god vän. Det är ju en jävla Ja, jag kan typ lägga mig på motorhuven. Ja, ni har det ju. Jag har... Det går jättesnabbt. Det blir en ansökan.
the freight train. Sonny gave her all the money, and he blew a little kiss. If they ask you how this happened, say I forced you into this. Watch